Yeah.
from Tom Foley. Jag förändrar mig direkt.
Likadant här i nacken, så innan. Jag känner att det är nacken och här bränner vi direkt. Och pannan. Inga pigment för solen alls för. Det är som Kisse. Han är ju också viktig. Jag räckte med att jag är uppe i solen 5 minuter, tror jag. Det är sönderbränd. Nu blir han brun, alltså. Brun, nej. Det får ju fräkna. Ja, men då är de lite mycket som bräknar överallt. Ja, tänk i den kroppen. Borde du... Alltså jag blir ju lite, lite, men jag får inte... Alltså någon färg så... Alltså, jag kommer ju inte röd i resten. Ganska väl, jag får färg. 2 veckor sedan man sopar inte här. Nej. Det är precis typ att det har blivit där. En sån, det blir inte... Det har varit typ 5 timmar och 3. Alltså det blir ju väldigt mycket mer och mer genom dig. För ett par år sedan var inte det dina fingrar alls sådär ju. Och här, det är halsbandet som... Ja, han har fjällat. Halsbandet har gått av. Och knät det här fortfarande. Jag tror att det har stått för mycket när du har jobbat. Kan vara så. Jag betalar för ett par jag får på kvällen. Jag får betala för skatten. Så varmt. Kommer du ihåg mitt vardagsrum, Björsa? Ja, det är solen där. Och den gick ju Spårvagn. Nu är det
Thank you.
right there on top of the moon. We could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't want to care. Speeding, I'm good. If I could lay down beside you, I would.